Hej, jag heter Katarina Henriksson och i höst så åker jag ut i hela Sverige och gör workshops. Och förhoppningsvis så träffar jag just din kör. Det är studieförbundet Bilda som arrangerar det hela. Jag med startade sånggruppen The Real Group för 32 år sedan. De finns fortfarande, men jag slutade för ett par år sedan. Och inte för att jag inte vill sjunga i kör, för det vill jag verkligen. Och det är just därför som jag är så glad att kunna göra den här workshopen. Som vi har kallat körsångarens kraft. Vad betyder det? Vad tänker vi göra? Jo, jag tänker hålla på med övningar och sjunga sånger som fokuserar på just körsångarens kraft och hur din egen individuella kraft förhåller sig till kören och hur det sen också påverkar relationen till körledaren. Du behöver inte ha förberett dig på något sätt och kören behöver inte vara duktig eller någonting, utan vi gör allting på plats. Jag är också väldigt nyfiken på det här med hur kören och körsången påverkar hur vi har kontakt med varandra. Så jag kommer renodla och göra några sådana övningar för att jobba med det. Jag hoppas att ni är lika nyfikna som jag och hoppas att vi ses. Välkomna!